Då kör vi. Ja, kom igen. Härligt. Jag säger markerat. Bra. Ja, förstod nästan det. Men jag tänkte utifall. Du fick insistera lite. Vad bra du är. Så, varsågod. Leta. Vi tar den här en till. Leta. Då fortsätter vi in i gräset. Kom igen, gubben. Bra, duktig. Leder bort dig. Kom. Nu vi ser. Bra jobbat. Hej. Göte. Kom. Vännen. Göte. Bra duktig. Fortsätt leta. Snyggt. Snyggt. Kom in. Leta. Kom Göte. Göte. Ja. Och det gör alla rätt där också. Kom den sitter här. Ja, det är så, men ja. Alltså han känner honom. Mm.